Hej! I denna videon så tänkte jag gå igenom hur man skriptar eller hur man skriver kod i Unity och berätta lite vad det är vi ser när vi skapar kod och hur kod fungerar i Unity. Denna kursen som vi kör är ju ändå tillämpad programmering, så det vi har gjort hittills har egentligen inte visat så mycket kunskaper inom programmering, vilket är en viktig del av kursen tillämpad programmering såklart. Så i denna video tänkte jag visa er hur man kommer igång med kod i Unity och förklara lite vad det är vi ser och hur det fungerar. Så låt oss köra. Okej, så om man vill ha kod i Unity så måste man skapa ett nytt script. Och det kan man göra på lite olika sätt. Man kan antingen gå här på ett av objekten i Unity-scenen och sen gå ner hit i högra hörnet. Nu har jag ju min video här, så jag ska dra ut denna och lägga den här kanske faktiskt. Sådär. Så i den här inspektorn längst ner kan man trycka på Add Component och sen här kan man skriva Script och på så sätt kan man skapa ett nytt script. När man skapar ett nytt script så måste man döpa det till ett bra namn. Och i den här första skriptvideon så ska jag visa er hur man bara skriver ut lite text. Så jag ska döpa det här skriptet till textskript. Som så. Och sen trycker jag på Create and Add. Då läggs det här skriptet till här nere på min kamera i detta fallet. Man kan lägga skript på alla olika sådana här game objects i sin scen. Men nu la jag skriptet på kameran. När jag la till skriptet så lades också skriptet till här nere i vänstra hörnet. Det innebär att, nu ska jag faktiskt, ska se nu. Ja, nu tog jag bort inspektorn här till höger. Jag stängde ner det, så då måste jag ta Window. Kanske General Inspector. Ska dra tillbaka den hit till högra hörnet tänkte jag. Så. Kom igen då. Så. Förlåt att jag hoppade mellan fönstren, men jag ville bara visa hur jag la till ett skript. Jag kan ta bort skriptet här nere i högra hörnet genom att trycka på de tre punkterna vid skriptet och trycka Remove Component. Och om jag nu vill så kan jag lägga skriptet på lampan här istället, till exempel genom att drag-droppa. Så ett skript kan ligga på många olika objekt också om man vill det. Men efter man har skapat ett skript. Man kan också skapa ett skript genom att högerklicka här i Project View och ta Create C-Sharp Script. En sak som är viktig att känna till med skript är att om man skapar ett nytt skript och sen trycker man Enter och så kommer man på att oj, just det, jag vill ju inte att det här ska heta New Behavior Script. Så då kanske man vill ändra det namnet till Jump eller Health eller någonting sådant. Ett bättre namn helt enkelt. Om man byter namnet här, till exempel då till Jump, då ändras ju namnet på skriptet här. Men om vi tittar till höger så kan vi se att inuti skriptet så står det Public Class New Behavior Script. Så alltså det gamla namnet finns kvar här. Och om man råkar göra detta, då kommer inte skriptet fungera. Namnet på skriptet här i Project View måste vara samma inuti skriptet. Så om den heter Jump här måste den heta Jump här där det står New Behavior Script också. Men låt oss öppna skriptet och fixa det. Då dubbelklickar jag på skriptet. Och i det här fallet så öppnas skriptet i Visual Studio Code, som är den texteditorn som jag använder för att skriva kod. Men det är faktiskt inte riktigt, det är inte det rätta verktyget för mig, utan jag vill använda mig av ett program som heter
som jag inte ens har installerat på den här datorn. Så låt mig visa hur man installerar det, för ni behöver detta verktyget. Så om jag går in på Edge och sen söker jag på Visual Studio Community. Då vill jag ladda hem ett program som heter Visual Studio Community 2022. Och då trycker jag på Download Visual Studio. Och då får jag en Visual Studio Setup som jag trycker öppna fil på. Och sen vill jag installera den här installern. Och sen trycker jag på Continue. Då kommer den här installern till Visual Studio att installeras. Och här så ser jag att nu installerar jag ett program som heter Visual Studio Community 2022. Så här vill jag bläddra ner och jag vill också lägga till den här lilla saken som heter Game Development with Unity. Och sen vill jag installera. Och jag kan se att detta är 2,29 gigabyte så det kan ta lite tid. Men jag kan förklara en liten sak att detta här är Visual Studio Community. Och vi kunde se på min dator att jag hade ett program som heter Visual Studio Code. Och det är faktiskt två olika program som kan göra samma saker men är experter på olika saker. Visual Studio Code är expert om man vill skriva kod till HTML, JavaScript, Python, C-sharp, alla möjliga språk. Då är Visual Studio Code bra. Men Visual Studio Community som jag installerar nu, det är expert på bara en sak och det är C-sharp. Man kan skriva C-sharp i Visual Studio Code, men det är inte riktigt lika bra. Så därför vill jag använda mig, och jag vill också att ni använder er av Visual Studio Community så att jag kan hjälpa er. Jag har ett konto för detta också, så jag vill signa in direkt. Och jag har faktiskt ett konto via skolan, verkar det som. Så jag trycker på den. Så. Det verkar som att det är installerat nu, så jag stänger faktiskt bara ner detta fönstret. Och sen stänger jag ner det här fönstret också. Nu om jag dubbelklickar på skriptet så kan det hända att skriptet fortfarande öppnas med Visual Studio Code. Vi ska testa. Här får jag faktiskt välja. Så här väljer jag Microsoft Visual Studio 2022 och trycker att jag alltid vill öppna sådana här filer i det programmet. Och här har jag då mitt skript. Så det jag vill att vi tittar lite på här i skriptet, om jag gör det lite större. Det är detta som heter New Behavior Script här uppe. Det måste heta exakt samma sak som namnet på skriptet här i min Project View. Det innebär alltså att jag måste skriva Jump här. Om jag inte gör detta och jag försöker lägga skriptet på till exempel Main Camera, då går inte ens det. Jag får ett felmeddelande. Men om jag byter namnet till Jump och sparar med Ctrl S, då kan jag lägga skriptet på min kamera och då funkar det. Så det är bara någonting att vara beredda på. Nu kastar jag faktiskt JumpScriptet eftersom jag bara använder det som ett exempel på en sak som ni behöver tänka på när ni skapar nya skript. Utan jag vill använda mig av textskriptet. Och vi kan se här på kameran att när jag tog bort skriptet så ligger faktiskt någonting kvar här och det vill jag ta bort. Remove component. Nu går jag till mitt directional light och tittar. Här har jag textskriptet. Jag klickar på textskriptet här nere och så ser jag att detta öppnas i Visual Studio Community. Nu, innan jag ens börjar, så vill jag bara kolla att Unity och Visual Studio Community fungerar ihop. Och jag ser här att den här monobehavior, den är inte grön som den här texten. Så om jag nu ska skriva en sak här. Jag ska skriva någonting som heter game object.
Och hade det här funkat nu så hade Game Object ändrat färg, men det gör den inte. Så det innebär att det finns en liten setting som jag behöver fixa. Så jag suddar ut detta, stänger ner Visual Studio Community, går in i Edit, Preferences, under External Tool så vill jag Open File Extension, vill jag säga Visual Studio Community. Sen kan jag ta Regenerate Project Files, kanske. Och nu dubbelklickar jag på skriptet en tredje gång här. Och nu vill jag tillåta åtkomst. Och nu väntar jag lite och ser att den här Mono Behavior ändrade färg på sin text. Och nu testar jag att skriva någonting som Game Object och då ser jag att det faktiskt dyker upp här. Yes. Så att nu är jag klar. Det kanske kändes lite rörigt, men man behöver göra detta för att sätta upp programmen så att de fungerar och så att man kan arbeta med dem på rätt sätt. Jag har visat detta i en tidigare video, men nu visar jag det med den senaste versionen av Unity och av Visual Studio Community. Jag vill hjälpa er gärna om ni behöver hjälp med detta. Sånt här är lite tråkigt, men man behöver. Det är bra att lära sig såna här saker också, så att de verktygen man har fungerar bra ihop. Okej. Okay. Så det var själva setup-delen av den här lektionen. Nu vill jag visa er hur man skriver och jag vill förklara koden som vi ser här. Så just nu när vi tittar på vårt skript här uppe. Om vi börjar högst upp så ser vi att det finns tre stycken using. Using är till för att ladda in olika bibliotek av saker som vi kanske behöver. I det här fallet, eftersom vi ska göra något väldigt simpelt, så behöver vi inte använda de här två översta. Vi kan också se att deras färg är lite grå istället för som Unity Engine här är svart. Så jag väljer att plocka bort de här två. För att det ska bli lite mindre kod att fokusera på just nu. Den här Game Object Test som jag skrev, det var bara ett test för att se att Visual Studio Community kunde se det som jag kanske behöver senare. Så den kan jag också ta bort. Nu vill jag fokusera på det vi har här när vi skapar ett nytt skript. Det vi har är Public Class TextScript. Och detta här är kroppen till mitt skript så att säga. Inuti den här public class TextScript, och inuti menar jag emellan denna målsvingen och den här målsvingen som jag brukar kalla dem för, alltså här inne, har vi två stycken funktioner som det kallas för. En funktion som heter start och en funktion som heter update. Och de här två funktionerna är väldigt viktiga funktioner för alla skript i Unity. Och det ena, det är start-funktionen. Den brukar man använda för att sätta startvärden på saker och ting. Till exempel om ni tänker i Mario, att vi sätter Marios liv till 3 när Mario, alltså spelet börjar. Och att vi sätter hans coins till 0 till exempel. Det är alltså startvärdena. Det är därför funktionen heter start. Och med värden menar jag variabler som ni förhoppningsvis har använt er av i programmering 1. Om inte så, eller det har ni, men jag kommer repetera det. Därefter tittar vi lite på update-funktionen. Update-funktionen är spelets spelloop eller game loop. Update-funktionen kör flera gånger den koden som man skriver innanför kroppen på update-funktionen, alltså här. Och detta innebär att startfunktionen sätter startvärdena på saker och ting en gång. Update-funktionen körs hela tiden när man trycker på den här play-knappen som finns här inuti Unity-editorn. Och all kod som man skriver här inne kommer utföras hela tiden.
Nu ska vi skriva en kodrad som gör så att vi kan skriva ut lite text så vi ser att vårt skript fungerar. Den kodraden är en kodrad som heter debug.log och den tar emot någonting som kallas för en string, om ni kommer ihåg det från programmering 1, vilket innebär att man måste ha två citattecken och sen skriver man bara en text här, till exempel hej på dig. Denna raden här nu, alltså rad 8, och det här kommandot debug.log använder vi för att skriva ut lite text. Och det är väldigt användbart att kunna skriva ut lite text, för då ser man att skriptet fungerar. Och man kan också, om skriptet inte fungerar, så kan man använda såna här debug.log på flera olika ställen för att hitta var skriptet inte fungerar. Så man kan använda såna här debugs.log för att ha detektivarbete och hitta problem i sin kod. Men nu sparar vi det här skriptet och nu vill vi se om skriptet fungerar. Vi bekräftar att skriptet ligger på main camera, eller förlåt, directional light, det gör det. Och nu trycker vi på play-knappen. Här nere i vänstra hörnet nu så ser vi hej på dig. Om vi trycker på den här fliken som heter console så ser vi också hej på dig. Det innebär att nu har vi fått alla bitar att sitta ihop och fungera tillsammans. Alltså vårt skript körs. Jag vill visa en sak till. Jag vill nu ta den här som heter debug.log hej på dig. Kopiera den raden och klistra in den i update-loopen. Och här skriver jag till exempel mitt namn är, och ni kan skriva ert eget namn här. Och nu, om jag kör koden, så vill jag att ni tittar här att nu så uppdateras detta hela tiden, men mitt namn är Josef. Om vi trycker på collapse så ser vi att vi har mitt namn är Josef här. Och vi ser att det ökar. Nu har mitt namn är Josef skrivits ut 29 000 gånger. Jag trycker på unplay. Jag trycker på clear för att ta bort de här meddelanden. Och sen trycker jag på play en gång till. Nu kan vi se att hej på dig, det skrivs ut en gång. Men mitt namn är Josef, det spammas eller skrivs ut hela tiden. Här ser ni lite hur startfunktionen och update-funktionen liksom arbetar ihop. Det var allt för den här videon om hur man kommer igång med att skripta i Unity. Det ni kan göra här nu för den här uppgiften, det är att ni som alltid sparar projektet. Nu har jag sparat en scen här. Och sen kan ni faktiskt lämna in denna koden på Classroom under uppgiften skriva printkod i Unity. Så jag vill att ni lämnar in denna textfilen. Och om ni inte vet var denna textscript-filen ligger för någonstans, högerklicka på den och ta Open Containing Folder. Då ser ni den här textskriptet här. Jag vill att ni lämnar in det textskriptet till mig på Classroom. Det var allt för den här lektionen. Den blev lite lång på grund av installation och så vidare. Men jag hoppas att ni förstår lite bättre om scripting i Unity. Tack så mycket och hej då!